Nicole Saboné med Win This Life i morgonpasset i P3. Vi försöker idag lära oss så mycket vi bara kan om drottning Elisabeth. Och våran gäst den här morgonen är våran vän Erik Pettersson, stjärnhistoriker. Är det nya benämningen? Jag måste bara fråga Erik Pettersson, för du har varit här, du har pratat om... Nu ska vi se här, vilka har du pratat om? Det är drottning Kristina. Drottning Kristina och... Katarina den stora. Katarina den stora och nu Elisabeth. Vad är det med dig och liksom berömda döda kvinnor? Ah, det är en fascination. Ja. Men jag tycker det är kul att lyfta fram sådana som inte lyfts fram så mycket som makthavare. Nej. Ja, så det är väl mest det. Men alltså, och sen så när man håller på och skriver och forskar om dem så märker man ju att de har ju så himla mycket makt och mycket att säga till om. Ja. Mm. Så det är väl det som är min grundfascination egentligen. Alltså det här med att kvinnans roll i hemmet och liksom sådana här grejer som man hör om från att det skulle ha varit så historiskt. Det är ju liksom en 1800-tals grej liksom. Mm. Och sen nästan folkhemsgrej där med hemmafru och sådär. Ja. Men rent historiskt har det inte varit så. Alla personer har behövts i samhället, alla har haft olika roller och alla har liksom, som när Elisabeth till exempel är sista arvingen från Tudor-släkten, då är det helt självklart att hon får makten. Mm. Hon är ju ändå en Tudor. Mm. Mm, ja, just det. Alltså, så att jag menar, kvinnor har verkligen haft viktiga roller och det är det som är, jag vill lyfta fram. Ja, alltså. Spännande. Mm, ja. Vi ska, hjälp mig nu, vi ska hoppa tillbaka till att prata lite grann om... Innan drottningperioden. Innan precis, hon blev drottning. Ja, ja, ja. Lite bakgrund. Ja. För hon har ju en väldigt konstig barndom och uppväxt egentligen, eftersom hon har hela tiden olika styvmödrar. Mm. Och pappan bryr sig inte jättemycket om Elisabeth, utan hon bor på en rad olika slott. Och hennes viktigaste personer blir egentligen de som är hennes lärare, alltså guvernörer som man kallar på den tiden. Mm. Hon har en guvernör som är hennes huvudlärare hela tiden egentligen, som heter Catherine Ashley. Och hon är huvudlärare under hela uppväxten och sen dör hon först på när Elisabeth är ungefär 30 år. Mm. Så under den perioden så är hon antagligen en av Elisabeths viktigaste personer. Ja. Och hon lär henne grunderna i engelska språket, grammatik, teologi, alltså religionskunskap och sådana grejer. Ja. Det som är det viktigaste. Mm. Men sen har hon en rad olika specialister som lär henne andra grejer. För på den här tiden så är det ju renässanskultur fortfarande. Och man ska bli som en renässansmänniska som Leonardo da Vinci och de här. Liksom, att man ska kunna allt. Liksom. Mm. Och Elisabeth får mycket av det här i sin utbildning. Hon ska framförallt lära sig mycket språk. Men hon ska lära sig logik, retorik. Och det kommer vi att höra sen. Hon blir en jättebra talare. Mm. Och det märker man ju i de här filmerna. Och så här, alla älskar att citera direkt ur de här talen. För de är fortfarande jättebra. Liksom. Men får jag fråga, vad är det hon utbildas till då? För hon skickas ju iväg av sin pappa. Ja, och, ja. Vad tänker man att hon ska använda det här till? Eller är det bara att det... utbildas. Ja, alltså man tänker ju att hon ska få utbildning som en fin dam. Ja, liksom. Ja. Men man vet ju inte att hon kommer få tronen. Liksom. För hon, så fort mamman blir avrättad, alltså hennes mamma blir avrättad, så blir hon inte arvtagare till tronen längre. Utan det får hon tillbaka sen utav Mary, som jag var inne på. Ja, ja, just det, precis. Det spelar ingen roll att det är kylan. Ja, precis. Mm. Så man vet inte att hon ska ta över egentligen. Mm. Utan från början är det ju Edward där. Och sen är det Mary som får tillbaka den. Och sen gör Mary att hon får möjligheten att bli drottning sen. Ja, och då var hon väl utbildad, ja, kan man säga. Ja, verkligen, verkligen. Mm. Men det finns också en episod runt när hennes sista styvmamma, den här Catherine Parr, som är Henrik den åttonde sista fru. Hon gifter om sig efter Henriks död med en som heter Thomas Seymour. Och antagligen utnyttjar han Elisabeth. Nej! Vi vet väldigt lite om det här, men det sker faktiskt en rättegång mot den här Thomas Seymour. Då. Mm. Och hon, den här läraren, Catherine Ashley, hon vittnar om sexuellt utnyttjande av Elisabeth. Så han avrättas. Men Elisabeth själv vill inte säga någonting om det här. Uh-huh. Så vi vet väldigt lite om det. Okay. Men utifrån Catherine Ashley så verkar det troligt. Ja, ja. Och det kan man ju koppla sen till Elisabeths egen ovilja att gifta sig sen kanske. Men för att fråga, hon säger ingenting under den här rättegången? Nej. Alls? Och hur gammal är hon då? Hon är 14 då. Mm-hmm. För jag tänker, det kanske är mer förståeligt om hon inte säger någonting som drottning, för att man inte vill liksom vara i den positionen på något sätt, att man är ett offer. Ja.
Men då men har hon ingen aning om att hon ska bli drottning. Nej, hon bara vill inte prata om det. Nej, precis. Och kanske har han hotat henne, eller vi vet liksom inte överhuvudtaget. Men ja, utan då är det den här guvernanten då, som är väldigt viktig för henne, som går in och stöttar Elisabeth. Men vi har hennes vittnesmål om att de har liksom omfamnats, och verkligen, det har verkligen varit liksom intima grejer. Han har varit inne och klatschat på rumpan och liksom, kommer in varje kväll i så här, bara nattsärken till Elisabeth. Och, alltså, men var... antagligen så är det liksom verkligen utnyttjande. Ja. Vart är hennes styvmor då då? Hon säger ingenting hon till säger... att börja med. Nej. Men sen när hon inser att det är ganska utvecklat missbruk då, då går hon in och protesterar, men sen så dör hon. Så att då kan hon inte protestera. Vad lägligt. Men han avrättas i alla fall. Ja, det gör han. Hur avrättade man folk på den tiden? Halshuggning är det vanliga för de som är fina. Det är det fina sättet. Bål är väl... Ja, det är oftast så här kättar, alltså sådana som har varit religiöst brottsliga, så bränns på bål. Så det är därför Mary bränner alla de här protestanterna då, till exempel. Okej, ja, men vad händer? Så Elisabeth har ju en ganska traumatisk barndom. Ja, ja, och sen så sätts hon i husarrest under perioder. Varför då? Det gör... Gud, varför? Ja. Så nyfikna. Ja. Nej, men det gör hon för att... från början så gör hon det under... när Mary är regent faktiskt. Mm. Och det gör hon för att Elisabeth är protestant. Och då sätter Mary henne i husarrest. Men sen så kallar hon henne till hovet för att bevittna den graviditeten, som ju bara visar sig vara en skengraviditet. Men ändå, hon har suttit i husarrest i mer än ett år då. Jaha. Sin, alltså hon är ju rätt ung då, hon är ju så här, man kan nog vara 22 eller någonting. Ja. Men vad innebär husarrest? Hon sitter då på ett slott någonstans och får inte lämna det slottet. Ja, och sen har hon en övervakare då på slottet som är utsedd att se till att hon inte lämnar det. Liksom. Ja, ja, okay. Men hon rör sig ju rätt fritt liksom, i slottet då. Ja. Men det är ju ändå... att hon inte får lämna. Nej, precis. Ska hon gå och ta en promenad i trädgården? Ja, såna, ja. Såna men grejer. Men vet man något om Mary och Elizabeth, alltså deras relation? Ja, den blir ju bättre sen. Mm. I och med att Mary inser att hon inte kommer få några barn. Och då omfamnar hon Elizabeth istället. Och ser till att hon det. Blir. Ja, ja, precis. För hon tänker väl att det är viktigare då med att det är Tudor-linjen än religionen. Ja, just det. Tänker väl. Ja. Till slut. Vi ska ta lite lyssnarfrågor strax. Mm.
Beyoncé med XO i morgonpasset i P3. Vi pratar om drottning Kristina. Vi har precis liksom gått igenom hennes barndom som ju var ganska så tuff bitvis, får man säga. Och vi har också lärt oss att hon blev drottning när hon var 25, va? Mm. Och hon satt ju väldigt länge, men hur var hon som drottning då? Och hur var den perioden? Den var egentligen ganska besvärlig för stora delar av Europa. Vi har till att börja med de här religionskonflikterna. Det liksom lägger ett... det blir oroligheter inom nästan alla europeiska länder vid den här tiden. Mm. Frankrike bara dras ju isär av religionsstrider verkligen. Mm. Så när Elisabeth kommer till tronen, och hon vet ju precis hur det har varit under systern här, eller under halvsystern Mary, när det har varit väldiga förförelser av protestanter. Så det hon gör är att hon försöker ha en tolerans mot olika religioner. Så okay. Att katoliker får finnas och protestanter får finnas sida vid sida. Så det gör hon direkt. Mm. Och hon är ganska smidig politiskt jämfört med pappan som har varit liksom, nej, vi bryter med Rom, vi avrättar hit och dit. Så är Elisabeth väldigt mycket smidigare politiskt. Hon lyssnar hela tiden på sitt riksråd, som är Privy Council som det heter hela tiden. Mm. Mm. Det lyssnar hon på. Hon har ett par rådgivare som hon är väldigt förtrogen med, som hon går tar råd av hela tiden liksom, som verkligen vet statsaffärerna, och hon är hela tiden uppdaterad på dem också. Så som regent så är hon rätt så smart liksom, okay. Och liksom politiskt, hon förstår det politiska spelet hela tiden. Ja. Och sen så är hon en väldigt god retoriker, som jag sa förut. Ja, just det. Det är också en spännande grej. För redan när hon tillträder så pratar hon om att hon har två kroppar, en fysisk kropp och en kunglig kropp. Mm-hmm. Och det blir en sån här grej som hon använder hela tiden. Jag tänker det matchar bra sen med kvinnliga regenter överhuvudtaget, hur de tänker på det här. Och i sitt inträdestal då, när hon blir drottning, så säger hon att även om jag bara är en kropp av naturen, så är jag även med hans tillåtelse, alltså Gud, hans tillåtelse, en politisk kropp också. Det är spännande. Och den kroppen är ämnad att regera. Det känns som en... Så det är verkligen så här, lite uppdelning där mellan det biologiska och rollen. Liksom. Just. Det känns som en liksom typisk, på något sätt, en kvinna i den tiden, alltså att man måste dela upp det liksom. Ja. Precis. Behövde hennes pappa dela upp det i en politisk, en köttslig, en kunglig, eller? Ja, fast de gjorde det. De gjorde det också. Männen gjorde det också. Ja, ja. Och det är också rätt spännande, för att det som händer under den här tiden, det är att furstemakten börjar bli någonting eget. Mm. Den börjar bli någonting som är utöver personen. Och det är den som hon pratar om ganska mycket här. Alltså. Men går det hand i hand med hela liksom renässanstänket? Liksom, att man ska liksom någonstans koppla bort människan och Gud och lägga mer fokus på att liksom, ja, men jag är en mänsklig kropp, men sen finns det också det här jobbet som jag har. Precis. Som medför precis, ett annat. Precis. Liksom. Och det gör mer att vi får den här professionaliteten i det. Liksom, att man kan byta kung utan att det är någon fara. Liksom. Mm. Och det är ju det som går vidare sen i alla ämbeten och sådana saker också. Liksom, att det är posten, det är ämbetet som är... Det är liksom en sak. Mm. Och sen så är personen en annan. Ja, tidigare har det liksom varit, om man tänker Gustav Vasa i Sverige, då är han liksom, hans privatekonomi är samma som kungens ekonomi, för det finns inte den skillnaden liksom. Mm. Så när han samlar in gods från kyrkan till exempel, så är det hans personliga. Ja, just det. Ja. Och så funkar, alltså staten blir ju inte någon egen grej. Kung. Han får ju inte ha någon politisk kroppan. Nej. Nej, precis. Den är ju fråtagen. Ja. Ja. Men du, det här med att hon kallas The Virgin Queen. Ja. Varför då? Alltså, att bli ihågkommen som det är ju också lite märkligt. Något sätt. Det är märkligt, för hon säger det själv redan från när hon tillträder 1558-59 där. Så säger hon att hon vill bli ihågkommen som jungfrudrottningen. Mm. Hon vill att det ska skrivas in på alla stenar och så här. Alltså okay. Alla minnesmärken över henne ska stå att hon är jungfrudrottningen. Men då vet ju inte alla att hon inte tänker gifta sig. Mm. För alla förutsätter ju säkert att hon tänker gifta sig så fort hon kommer till makten. Mm. Och det kommer horder av friar anbud från hela Europa egentligen. No shit. Till London förstås. För alla vill ju ha en allians med England. Ja. Och det här landet som, jag menar, det har en bra flotta. Det har andra politiska ställningstaganden än till exempel Spanien. Mm. Alltså i och med att det är protestantiskt och sådär. Så det blir ju en väldigt viktig
position och försöka flytta fram. Men hur gör de för att hålla alla de här friarna, alltså så här, ändå håller de intresserade eller slash ointresserade utan att trampa på några tår? För det känns som att bara där finns det jättemycket misstag man kan göra och skapa sig fiender istället för liksom allierade. Men Elisabeth använder det där till sin fördel också. Mm. Så hon lyssnar hela tiden på alla friare, hon lyssnar på deras anbud, hon tar emot audienser. Så hela tiden, men hon förskjuter det här liksom beslutet hela tiden. Så hon säger aldrig klart och tydligt att nej, men jag tänker inte gifta mig, utan alla tror det. Framtiden är ungefär 50, så tror alla. Hon verkar vara väldigt smart. Väldigt smart. Och det gör ju att hon kan liksom knyta diplomatiska kontakter så som andra makter inte kan. För i allt hon gör så finns den där smartheten, märker man ju nu när du berättar om henne. Precis, precis. Men vad tror du det är då, att hon inte ville liksom... Ja, det har man ju diskuterat väldigt, väldigt mycket. Det kan ju ligga de här gamla sakerna från Thomas Seymours övergrepp mot henne. Mm. Sådana saker kan ju liksom hindra väldigt mycket om man tänker med våra dagars psykologi liksom, så. Ja. Och far hennes. Faderns, ja. Liksom, ja, precis. Halshugger. Ja, precis. Hon kanske inte var attraherad utav män. Så kan det vara också. Ja. Och sen så måste man ju tänka på, precis som för drottning Kristina i Sverige, vad händer om hon gifter sig? Jo, hon måste dela makten, men man kanske ger bort den helt till mannen, till kungen då. Och det tror jag inte hon var intresserad av heller. Nej. Men valde hon någon efterföljande? Nej, det gör hon inte heller. Nej. Utan, för hon tänker hela tiden att om jag väljer en efterträdare, då kommer det säkert samlas en opposition kring den som riskerar min egen position på tronen, tänkte hon. Mm. Så hon är väldigt, hon inte ens till sista tiden på tronen så vill hon ha någon efterträdare. Det här är så jävla Game of Thrones. Ja. Så det gör ju att man står där sen när hon väl dör. Och hur gammal var hon då då? Hon är 70 sen när hon dör. Ja, just det. Så och hon var the last of the two-door line. Ja. Och vi säger inte two doors, utan two doors. Ja, precis. Men det är inte två dörrar. Det kommer många sms om det. T-U-D-O-R-S. Vad dör hon av? Hon dör bara av ålder. Supergammalhet. Ja. Supergammalhet. Det klassiska. Klassisk åkomma. Ja, det har ju drabbat många. Supergammalhet. Ja, ja. Ett ord. Hoppas jag aldrig dör av det. Ja, men vad har hon betytt för England då, tänker du? Jättemycket, som jag sa förut, så till exempel det här med flottan, att man verkligen satsar mycket på det, att man slår Spanien i ett väldigt viktigt läge. Att England öppnar upp sig mot för kolonialism på hela USA. Liksom, det hade nog inte blivit om inte hon hade liksom verkligen tryckt på att man ska ut på världshaven vid den här tiden. Sen så betyder det ju mycket i religionen, att hon ser till att man får den här Church of England. Ja, just det. Och hela den biten. Och sen så betyder det mycket för, som vi sa förut, det här nationella liksom enandet i England. Innan så har det ju varit massor olika regenter. Hennes pappa satt ju på tronen ganska länge, men annars har det varit väldigt mycket olika regenter som har varit ganska mer eller mindre dåliga för England. Liksom. Okay. Men hon innebär stabilitet. Så hon hade någon slags enande kraft under den tiden hon satt. Precis. Med det, Erik, så tackar vi dig för den här gången. Men vi ses väl igen. Det gör vi. Om en annan snart. Drottning.
med Stars Align. Då är det din tur här, Simon, med nyheterna då. Ja, jag tar över där. Mm. Det ska bland annat handla om Angry Birds som blev Spying Birds efter en hackerattack i natt. Det här är P3 Nyheter klockan 9. P3. Och om du vill ha lätt att få jobb de kommande åren, då ska du satsa på att bli förskollärare, lastbilsmekaniker eller ingenjör i gruvindustrin. Det är nämligen några av de jobb som det kommer finnas gott om framöver enligt Arbetsförmedlingen. Svårare, det blir det för vaktmästare, barnskötare och vårdbiträden. Och så ska vi till Ukraina där ungefär 50 protestaktivister har låsts in i burar trots att många av dem säger att de inte ens har varit med i protesterna. Och idag ska parlamentet rösta om ifall de ska släppas eller inte. Так як він просто їхав, у нього були шини. Jag bara åkte men stoppades av polisen för att jag hade däck i bilen, säger en av flera män som i metallburar väntar på sin dom och intervjuas av ukrainska TV-kanal 5. Ukrainska Radio Svoboda har en namnlista över dödade, försvunna och 50-talet gripna. De flesta av de gripna är bilförare som deltagit i bildemonstrationer kallade Automajdan. Men de gripna har också gripits när de har tankat bensin och när de bara har gått på gatan. Många gripna togs av polis på sjukhus efter att de hade skadats under sammandrabbningarna. Maria Persson Lövgren, Kiev. Tillbaka till Sverige nu. SJ gör kreditupplysningar på alla sina nya tågvärdar. Och det kan vara olagligt, skriver fackförbundet Sekos tidning. Nu får SJ kritik av Datainspektionen som säger att SJ inte har tillräckligt bra anledningar att göra de här kreditupplysningarna och att det kan vara integritetskränkande. SJ själva säger att de gör de här kollarna eftersom tågvärdarna hanterar pengar. Och så ska vi ut på fjällen, för svenska polisen borde släppa en egen mobilapp som med hjälp av platskoordinater kan rädda fjällbesökare i nöd. Det tycker i alla fall Fjällsäkerhetsrådet. Hör du 7734, kom. Hola, jag hör dig. Det är uppfattat, slut, kom. Fjällräddaren Johan af Ekenstam testar sin radio där vi står på en 1200 meter hög snöklädd fjälltopp i Hemavan och flera mil bort över snövidderna ser vi norska fjälltoppar sticka upp. Här finns det telefonmottagning så med en app skulle man i ett nödläge kunna larma fjällräddningen härifrån. Så funkar det på Island där man får en exakt position på den som är vilse, vilket sparar tid. Det kan ju vara livsavgörande. Om det är jättedåligt väder och personer är nödställda så de klarar sig inte hur länge som helst. Men mottagningen i fjällen är varierande. När vi tar en kort skotertur till baksidan av fjälltoppen försvinner mottagningen helt och hållet. Då kommer det inte att fungera alls här, fast vi bara för 100 meter sedan hade full täckning. Så att här skulle den ju vara i princip värdelös då. På Island har appen som heter 112 Iceland App varit bra just när det funnits täckning, berättar Mats Nilsson som är nationell fjällräddningssamordnare på Rikskriminalpolisen. Och han utesluter inte att svenska polisen släpper en egen app. Nej. Alltså tekniken går ju så fort idag va? Så att inom några år så har vi säkert en hyfsat bra fungerande app för just räddningsbiten. Reporter här var David Carr. Angry Birds blev Spying Birds i natt när någon hackade det finska spelföretaget Rovios sajt. I veckan så avslöjade ju Edward Snowden bland annat att amerikanska NSA spionerar på folk via just Angry Birds. Men Rovio säger att Snowdens uppgifter inte stämmer. Snön ställer till med problem i Skåne idag. Bland annat så är det stopp bland pågatågen mellan Hässleholm och Kristianstad och Kristianstad och Bromölla. Men förhoppningsvis så ska tågen rulla igen efter 10. Dessutom så varnas det för halka på vägarna i Skåne och Blekinge och det kommer fortsätta snöa i söder idag. Annars blir det en molnig dag i resten av landet med bara lokalt snö. 0-10 minusgrader i söder och mellan 5 och 15 minus i norr. Fler nyheter från mig det får du klockan 10. Nu en timme till med morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.